Här är då vårt kylskåp. Några grejer. Bekvämlighet och sånt som andra tycker är bekvämt tycker jag är obekvämt. Jag måste bara gräva en djup grop. Jag känner mig lugn när jag kan ta en näve eller en famn med ved och känna att det här är min middag. Typ. Ja, det här kommer att ge mig middag för dagen. När jag började utredningen så blev jag sjukskriven för att jag pratade med läkaren och hon förstod att jag var utbränd. Med depression. Ser du solen? Den har flyttat sig så vi måste flytta på solpanelen. Vända den. Och det har det. För mig var skolan jätteproblematisk för att jag var så stressad alltid i skolan och spänd. Och det syns ju inte precis utåt, eller det märktes i alla fall inte på mig. För jag gjorde liksom aldrig något väsen av mig när jag var i skolan. Det som jag fick höra var att jag skulle ta mer plats och räcka upp handen och göra mig hörd. Det var ingen hjälp kring det. Det var liksom bara ett konstaterande att så, det här är dina problem och det är det du ska lösa. Men det var ingenting, hur kan vi göra för att det ska bli bättre? Eller varför är det så här? Jag har varit så beroende av de personerna i mitt liv, min familj och min sambo, som har varit som mina försörjare eller vad man ska säga, för att jag inte kunnat lösa det själv på ett sätt som liksom varit hållbart för mig. Jag har bara bränt ut mig. Och jag vet, när jag går till Arbetsförmedlingen så vet jag att det finns krav som jag inte kan leva upp till. Då känns det bara hopplöst. Ska vi gå ut igen? Alltså jag har liksom en plan om hur jag skulle kunna försörja mig, men nu så har jag bara varit så stressad kring alla de här grundläggande tryggheten. Så att allt mitt fokus är liksom bara på den grundläggande tryggheten, att ha ett hem och ha mat. Och längre än det har jag liksom inte kunnat ha ork att tänka. Jag tänker att så länge jag bara behöver en väldigt liten inkomst så hoppas jag, eller min önskan är att jag ska kunna få en liten inkomst på någonting som har med, som är hållbar för mig, liksom, som kommer från den jag är, typ skapande i någon form. Alltså antingen konst eller skrivande eller någonting sånt som jag mår bra av att göra och att jag kan göra det på mina villkor, i lugn och ro. Jag kan vara lycklig i det lilla enkla. Så jag har inte några större eller andra drömmar än det.